Om det är Och du har där ju på minuten här samma vi likar någon åt Lino. Ja, det är ja då. Det likar nej där ser formaren ja. Du ständer helt som step nu ner. Är det lugga extra alltid step nu hästfärd som det var första vär. Ja. Det blir man också trött ja. Jejen säger att han helt inte att det bestämmer kanske i stor på hända dysten alla vägen jakten. När följde till lugga som att säger var hemma. Alltså jag var alltså jag lösande så när Eva samma där kom ut att 17-0 det var det lugga som att det lugga som mera pressa men det skora så råknar bara vet det var 1-0. Ganska 2-0. Ja, och vad säger du nu? Nu ständer du efter och formar Fela som är ja, nu stable i för ska fotboll där. Ja, aldrig det först. Var vinna måste ha det ofta. Så ska det. Ja, men vi får inte att gå ett nu och så kan du njuta sig lötna samma vi likar nu. Ja, tack för det.